Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag kommer det bli en riktigt, riktigt fet stor Movember pack opening. Jag hoppas ni är redo för det, för jag är sugen. Jag hoppas att jag kommer få min första walkout i den här videon. Låt oss se. Nu finns det några megapacks, hoppas vi får vara någonting snälla. En bra start, nej vi får Lukas. Ändå helt okej, okay. Helt okej, okay. Bra start. 4 megapacks kvar, snälla, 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 kan vi få någonting bra? Vi får kom igen nu, snälla, snälla, vad är det här för megapacks? Varför får vi aldrig någon bra spelare? Varför har jag så dålig packlock? Vad hände nu då? Det laggade. Nej, vad är det här? Vi får ändå ingenting. Sista megapacket. Alltså, de här är så dåliga. Man får ju ingenting. Och det är Casemiro. Nästan vem som helst i Real Madrid hade varit bra utom han. Ja, då får vi nöja oss med 7,5k-packs. Och ja, vi får se om det blir bättre. Men det verkar ju inte bli det med såna här spelare. Jag kommer ta med highlights alltså, och inte alla packs. För att det verkar inte bli någonting. Så ja, jag har så mycket FIFA-points jag kommer spendera. Så ja, jag hoppas att jag får någon bra spelare i alla fall. Alltså jag älskar pack openings, för det är kul att öppna. Och kolla Plianka. Hallå, han måste väl ändå gå för någonting. Nej, jag höll på att säga, jag älskar pack openings för det är liksom spännande. Men jag hatar det samtidigt för jag får ingenting. Vad går du för, Konoplianka? Runt 1000. Va? En kille i sådana här stats. Snälla någon, jag borde kanske bygga ett tysk lag. Ah, Sakko. Bra försvarare. Ja, men får vi han igen, EA? Vilka trollers. Alltså jag fattar inte, är det så mycket att begära och få bara en walkout? Alltså jag får så mycket non-rares. Orkar inte mer. Han borde förbjudas i spelet. Han gör ju så man får hjärtattack. Alltså vi får typ inte högre än någon som är 81 rated. Det är riktigt segt. Eden Hazard på pack. Ska vi få en Eden Hazard på detta packet? Det hade varit något. Ja, ah, vi får klischy. Nej, han går inte för mycket. Nej, det var ju tråkigt. Håller på att bli den sämsta pack opening någonsin alltså. Uff. Klischy igen. Carvajal. 83 rated. Är det den högst ratade vi har fått? Jag har glömt för att det har gått så mycket. Åh, det här var ett bra pack. Det måste jag säga. Det är nog det bästa jag har fått hittills. Vilket är en ledsam historia. Manchester City. Otamendi. 85. I'll take that. När den här pack opening har gått så dåligt. Tror inte han går för mycket. Nej. Går han? Han går för typ 20k. Yes, vi måste vara glada. Hype, hype. Hypa med vatten. I Rumänien måste man dricka från flaska. Man kan inte dricka från kranen. Det är bland det första jag gör när jag är i Sverige. Dricker från kranen. Åh, det är så gött alltså. Negredo. Värst vad dålig han har blivit då. Han var ju värsta beasten förut, men ja. Han är ju ingenting just nu. Hoppas inte Otamendi blir den bästa spelaren i den här pack-openingen. Det hade varit lite segt. Man har nog öppnat för mycket packs att det är laggat. Får man unna sig lite. Cashewnötter. De nyttiga, inte saltade, inte rostade. Helt rå. Jag älskar cashewnötter. Vad är det här för mané? En trollmané. Carlos Mané. Han är en troller. Kolla bara på hans ansikte. Han har fortfarande low low i work rate. Det har han. Varför har han det? Vilken latmask. Emre Can. Ja, jag tror han går för någonting. Nähä, inte ett par tusen. Eller? Jo, kanske runt 1,8. Gudetti! Han har fått ett non-rare kort. Det var ju nice det. Boys FIFA måste vara glad. Yes! Vi får ett sånt kort! Yes! Han är 80 rated! Åh, vi får en... Vad heter de här... Mustaschkorten. Mitt första specialkort på FIFA 17. Så gött. Han. Han. Det är han va? Åh, den här packen blev genast bättre. Men han går ju inte för någonting. Det spelar ingen roll. Jag fick ett specialkort.
slänger i väggen. Varför är han med i de här prestagekorten? Han har ju knappt skägg. Till och med jag har mer. Det finns så sjukt bra informs. Jag hade varit så glad om jag kunde... Alltså, jag behöver bara någon bra spelare som gör att jag mår bra. Men vad sånt här? Kovacic, ja, just det. Din lilla troller. Han är i och för sig bra, men jag hade velat ha en walkout, för jag har fortfarande inte fått en walkout. Nej, nu laggar det igen. Jag såg att det var ett non-rare jag fick. Så det är så att jag får något bra. Alltså, om jag hade fått en walkout, bara en walkout, så hade jag varit nöjd. Jag hade varit helt nöjd. Krychowiak. Han kanske inte går för mycket. Ändå 84 rated, I'll take that. Götze. Åh! Det tar vi. Det är helt okej pack. Det är just sådana där spelare vi behöver i denna pack-öppningen. Annars är det här en riktigt tråkig video. Uff, jag trodde aldrig jag skulle säga det, men... Jag är faktiskt trött på att öppna packsen. Alltså, jag får ingenting. Mamdamda. 85 rated. Jag märkte inte ens. Han går väl för någon 10k. Oj, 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 mamdamda. Yes! Vi får en till! Äntligen det fula skägget! Nej, jag älskar ditt skägg. Åh, jag vill klappa det. Yes, Jedinak! Äntligen! Åh, det var på tiden alltså. Åh, jag kommer snart gråta. Jag har varit här i 1,5 timme. Åh, my days. Tack för ditt skägg, jag älskar det. Undrar vad han går för. 10 000 bara? Ja, I'll take it. 10 000 för det här skägget. Det kör vi. Mané! Mané! En legend! Yes, Mané! Så kylig du är, Mané! Han är så bra i verkligheten också. Tror absolut inte han går för någonting. Jag tror han sydkoreanen där tror jag går för mer. Aj, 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 ingenting. Han här tror jag går för mer faktiskt. Ja, han här går för 1000 på grund av dessa squadbuilders som pågår just nu. Färman! Ja då, 84 rated. Det tar vi alltid. Vi börjar oss närma oss slutet. Och vi får Baines, 83 rated. Nice. Åh, Rashford. Rashford, jag kliade mig i ryggen. Alltså om man jämför den här pack-openingen med den första jag gjorde när FIFA 17 kom ut, så är den här sämre. För att jag har öppnat mer än dubbelt så mycket. Alltså, förstår ni? Mer än dubbelt så mycket packs än förra gången. Och jag får ingenting. Förresten, 83 rated. Tack och lov, Oscar. Du kom och rädda mig. Ska vi avsluta? Ni vill inte, eller hur? Okej, okay, jag ger det en chans till. Ännu en 83 rated eller högre. Vi har några packs, eller några FIFA points kvar. Vi kör lite till. Inform! Vem får vi? Nej, vad är det för inform? Bonaventura! Ja, det spelar ingen roll, det är en inform! Det är en inform! Om han går över typ 25k så är jag glad. 61! Yes! Åh, yes! Tack så mycket, det var så viktig den här informen för denna pack-openingen. Tack för det, Bonaventura! 25k han för. Bara för det den här squad-building challenges. Vi får 83 rated. Vad är det som händer nu i slutet av pack-openingen? Det har gått ungefär 2 timmar. What's going on? Förresten, han här kan gå för någonting. Han är från portugisiska ligan. Han går för 4000. Oh my days, dessa OP silverkort. Sokratis, 84 rated. Yes. Och Liechtensteiner. Vad, hur man det uttalas, va? Jag har fått för mycket troller pack. Kom igen nu då, yay. 83 rated och högre, det är det vad vi vill ha. Låt oss avsluta på ett bra sätt. Vad är det här? En gamling. Kom igen, näst sista packet. Näst sista packet. Oh my days. Bejerin, Bejerin. Han kanske går för något. 14 000 för Bejerin. Åh, det sitter så gött. När man har, för mycket? 2 packs kvar. Kom igen nu, näst sista packet, EA. Näst sista packet, please. What is this, EA? Ser ut som ett spöke. Sista packet, EA. Sista challengen, 83 rated eller högre. Please.
Tänk om vi får någonting nice här. Vi drar. I och med detta packet så har denna packopening avslutats. Jag har öppnat packs i 2 timmar och ni har sett highlighter från denna packopeningen. Min packlock var inte den bästa, men om ni ändå tyckte om videon och vill ha fler packopenings, lämna då en like på den här videon så att jag ser om ni tycker om dessa videos. Så ja, då hoppas jag att vi syns på en annan packopening där jag förhoppningsvis får min första walkout, för jag har fortfarande inte fått det. Så syns vi en annan gång. Ha det gött allihopa.